I det här avsnittet ska vi titta på lite ytterligare hjälpmedelsappar och till skillnad från i förra avsnittet där vi tittar på text-till-tal-app ska vi börja med att titta på en app som man skulle kunna kalla bild-till-text och tal. Det är vad man kallar en OCR-app och liknande vad man kan ha i en dator med en scanner så kan man scanna in ett dokument i form av en bild och sedan via ett OCR-program omvandla det till redigerbar text. Det man gör i en OCR-app det är att man använder enhetens egen kamera och tar en bild på ett dokument eller en text. Det blir ju då en bild och sedan via appen bearbetas detta och görs om till ett redigerbart dokument. Om vi då startar App Store här så har jag sökt upp en app som heter Perfect OCR Document Scanning. Den här appen kan vara lite svår att hitta periodvis i App Store. Så använd länken som ligger på utbildningssidan så kommer ni hit. Den här appen kostar 15 kronor. Ska man säga något om den här appen, något kritiskt om den här appen så är det väl kanske att den inte uppdateras så där jätteflitigt. Men den har ju ändå de grundläggande funktionerna för en OCR-app och relaterat till priset så är det en bra app. Det finns ju en mängd olika OCR-appar med olika funktioner i olika prisklasser. Ofta så ligger de mycket över just den här appen. Men oavsett prisnivå och funktioner så skiljer sig resultatet inte så där jättemycket. Det handlar just om enhetens kamera. Alltså kamerorna i läsplattor och telefoner är inte tillräckliga än. Åtminstone inte om man ska scanna en hel A4 som ni kommer att märka. Men när ni har köpt den här appen så öppnar vi den. Och då ser det ut så här. Det som kan vara bra att börja med är ju att man går in under hjälpen här. Här kan man se vad som är viktigt att tänka på vid OCR. Det finns också en stegvis hur man går tillväga. Om vi backar här. Så under kugghjulet här finns det ju en del inställningar att tänka på. Bland annat kan man ställa in om man vill mejla det till sig själv så kan man skriva in sin e-postadress där. Just storleken på filen som blir resultatet, det är ju bra att man har så stort som möjligt, desto bättre resultat blir det. Minskar man alltså storleken på filen, då blir kvaliteten sämre. Det är viktigt att man låter bearbetningen under OCR-processen ske i svartvitt läge eftersom det är det bästa resultatet. Och sen så kan man här välja vilket format man ska ha. Och här står det inställt på A4. Och sen sist men inte minst det viktiga egentligen det är att man väljer svenska som OCR-igenkänningsspråk. Det betyder att appen klarar av Å, Ä, Ö. Sen finns det då tre olika alternativ att OCR-a och det är ifrån kameran. Och det är vad man kallar en säker scanning. Och det är alltså att man tar tre bilder av
samma dokument. Och det är ju det man ska använda egentligen om man ska OCR-a programmet. Sen kan man också hämta ifrån fotoalbumet under alltså bilder, de bilder man redan har tagit. Om vi då provar med att göra en säker scanning, så har jag valt att ta en flyer här som jag väljer att zooma in lite. Det gör man med att spreta eller knipa ihop med fingrarna. Justera den igen. Och så en tredje gång. Att justera bilden, att dra i de här olika prickarna här uppe. Jag väljer att ta med den här lilla loggan här, just för att visa på att logger kanske inte är det bästa. Jag tycker jag är nöjd här. Klicka på next. Här kan jag justera ljusskalan på den. Det är ju lite beroende på vilka ljusförhållanden man har när man tar bilden. Jag kan tycka att den här borde väl duga. Så jag klickar på next där. Och får då fram valet att OCR-a där. Och då kommer det fram här. Det här är väl hyfsat resultaten då. Skulle jag nu vilja ändra någonting så kan jag klicka här på reducerar läge. Och ser här då så den här loggan blev ju inte helt rätt återgiven. Det är ju ett rent textformat som det återges när det har OCR-ats. Alltså inte bilder och sånt här kommer inte med. Jag kan ju nu, om jag väljer all text här, välja speak. Det här behöver din bank. För att kunna använda ditt bank-ID behöver du ett bankkort Visa med finkort. Vår kortläsare med knappsats och bank-DSL. Dubbelklickar jag med två fingrar så stoppar jag eller pausar talet. Om jag går ur reducera läget här, så kommer jag tillbaka hit, och om jag då klickar på plustecknet här, så kan jag välja att scanna ytterligare ett dokument, eller om jag väljer dela dokumentet här, då har jag möjlighet att mejla detta antingen som text eller PDF-fil. Jag kan också skicka det till klippbordet, alltså att jag kan klistra in det exempelvis i en annan app. Annars har man ett val här att öppna i. Och lite beroende på om jag vill öppna en textfil eller PDF-fil. Jag väljer PDF här. Och får de apparna som jag har på plattan som jag har möjlighet att öppna PDF i. Bland annat har jag då e-bokläsaren Bluefire och även Voice Dream Reader, alltså text-tal-appen. Vi ska fortsätta att titta på ytterligare en hjälpmedelsapp som klarar av att formatera om, i det här fallet, tal till text och vidare till tal igen. Och det är en dikteringsapp som heter Voice Texting Pro. Jag startar den här. Jag väljer att inte rösta på den. Om man nu vill slippa reklamen längst ner här på sidan, så kostar appen 7 kronor. Personligen tycker jag inte det stör så här jättemycket. Så att jag väljer att försöka diktera något här genom att klicka på mikrofonen. Hej,
Nu ska jag testa om det går att tala in en text. Hej, nu ska jag testa om det går att tala in en text. Och som ni märkte här så får jag det uppläst efter att tolkningen är gjord. Och det är ju ett väldigt bra sätt, om man nu har svårt med stavningen, att ändå få ljudmässigt en bekräftelse på om det är tolkat rätt eller inte. När jag sedan är nöjd med texten så har jag då möjlighet att mejla den, skicka ett meddelande eller att kopiera den. Där fick jag en indikation på att den är kopierad. Sen kan jag då skicka den via Facebook eller Twitter också. En väldigt enkel men hyfsat bra app ändå att känna igen. En liknande app är ju kanske en lite mer välkänd app som heter Dragon Dictation. Hej, nu ska jag testa att tala in en text. Det gick ju ganska bra att tolka detta också. Apparna är ganska snarlika, men skiljer sig ändå åt att i Dragon Dictation är det enklare att redigera själva tolkningen. Däremot får man då inget stöd av uppläsningen automatiskt, utan då måste man redigera och sedan använda markeringsfunktionen för att få det uppläst. Annars så är de tämligen lika. Viktigt är att tänka på då att man pratar nära den inbyggda mikrofonen. Vi fortsätter och tittar på ytterligare en app som är riktad mot förskolebarn och kanske i första klass. Och den heter Skolstil. Det är en väldigt enkel app. Den finns i två versioner, Skolstil 1 och Skolstil 2. Skolstil 2 har lite mer utbyggda funktioner. Bland annat så behöver man inte vara uppkopplad mot nätet för att få uppläsning av texten. Prova att skriva någonting här. Och så skriver jag något fel. Ja, och som ni märker här då så är den ju inte 100% utan ger då ett litet felaktigt förslag på ordet hjälper. Man kan sedan dela det här som textfil eller PDF. Jag kan också välja färg, bakgrundsfärg och textstorlek på det här. Och jag kan också välja att få detta uppläst. Jag kan också ta fram gamla anteckningar här. Eller att skriva ut. Eller så skapa ett nytt dokument. En liten enkel app, men kan ändå vara bra för just den här gruppen. Vi ska fortsätta med en annan app som också är ett stöd just för stavning och att skriva. Och det är Svenska Akademins ordlista, alltså SAUL, som finns som app också. Den här appen innehåller också stöd för just att stava. Så alltså om jag skriver in lite felstavat här, sök
så får jag då fram att det inte finns någonting i ordlistan som stämmer med det, men jag får ändå förslag på rätta stavning. Här kan jag då välja mig av att markera den här texten. Och välja att få det uppläst. Spagueti, geti, el spagueti sm, singular, spaghetti obestämd grundform. Och allra sist i den här lektionen ska vi titta på en databasapp eller en tjänst som de flesta biblioteken prenumererar på. Och det är en dagstidning och tidskriftsapp som heter Pressreader. De flesta biblioteken har det säkert som en databas i sina datorer. Den finns även som app. Det som gör den här appen att den kommer med i tillgänglighet, det är funktionen att man kan lyssna på de flesta tidningarna oavsett språk. Här har jag valt tidningen The Hindi och om jag går till de här valen längst ut i höger sida så har jag just det här med listan. At Hut Bears Dam on Visag. More than 1.5 lake evacuated in 4 districts of Andhra Pradesh. Summit Bhatta Chaji. Kanske inte den mest optimala sättet att läsa på om man vill följa med i texten. Men ändå vill ha uppläsning på den eftersom det är ganska liten ruta som visas och ingen läsmarkör, men ändå ett sätt att lyssna på tidningar på många olika språk.